Jag vet inte vem jag är här. Fattar inte det? Den kanske är magisk. Kommer du ihåg när jag berättade att det kändes som att det fanns någon annan i min kropp? Det känns inte så nu. Nu känns det bara rätt. Som jag. Säger du något till någon så dödar jag dig.